I veckans blåljus Östergötland. Polisen har gott hopp om att hitta mördarna efter dubbelmordet i Mantorp. Polisen utreder även ett mordförsök som inträffade i Finspång under onsdagen. Och vi har hälsat på hos kustbevakningen och fått följa med på en snabb tur med deras patrullbåt. Hej och välkomna, det här är säsongens sista avsnitt av Blåljus Östergötland. Sen tar vi sommaruppehåll innan vi är tillbaka i höst igen. I det här programmet ska vi ta med er till kustbevakningen. Men först några ord om läget i utredningen efter dubbelmordet i Mantorp. Det har gått 1,5 vecka sedan dubbelmordet utanför Mantorp. Polisen arbetar fortfarande intensivt och målmedvetet med utredningen. Än så länge ingen gripen eller misstänkt för morden. Men enligt presstalesperson Thomas Agnevik går utredningen riktigt bra och det finns gott hopp om att någon kommer att gripas för dådet. Polisen har hittills hållit 350 förhör och ytterligare 350 promemorior finns inlagda i utredningen. Där står tips, iakttagelser och redogörelser från den egna personalen. Fortfarande pågår informationsinhämtning, men med tiden har det blivit enklare för polisen att sålla bland tipsen och några spår har börjat utkristallisera sig. Vi har tidigare rapporterat om att offrens bankomatkort skulle ha använts efter att morden inträffat, men det är inte något som polisen vill bekräfta. Man vill inte heller bekräfta om kassaskåpet som hittades i Vadstena har någon koppling till mordutredningen. Tiden för när dödsfallen inträffade och vad som orsakade makarnas död börjar klarna för polisen, men slutprotokollet efter den rättsmedicinska undersökningen är ännu inte klar. Ett mordförsök inträffade under onsdagen i samband med ett bråk i området Dunderbacken i Finspång. En av de inblandade, en 34-årig man, ska ha fått sådana skador att polisen inlett en förundersökning om mord. Mannen fick skador i armen och bröstet av ett vasst föremål. Polisen spärrade av ett område för att genomföra teknisk undersökning och hundpatruller var på plats under kvällen för att söka efter en misstänkt gärningsman. Polisen vill ha en klarare bild av vad som inträffat och uppmanar personer som sett något att höra av sig. Ring på telefonnummer 114 14. En rad inbrott har inträffat senaste tiden och enligt polisen rör det sig troligtvis inte om en och samma gärningsman. Två skolor har fått påhälsning, Mosstorpsskolan i Skärblacka och Hagaskolan i Norrköping. I Ljungsbro har en fastighetsägare upptäckt brytmärken på en bostad och en TV av äldre modell stals från en altan i Krokek. I Söderköping bröt sig en gärningsman in i ett garage, men polisen fick tag i en misstänkt person som togs in för förhör. Han släpptes senare. Enligt polisen har det anmälts fler inbrott än vanligt och de har inträffat på skilda platser i länet. Om du upptäcker ett pågående inbrott vill polisen att du ringer 112. Nu ska vi hälsa på kustbevakningen och se hur de har det på sin arbetsplats. Kustbevakningen har ingen egen station här i Östergötland utan våran skärgård täcks av stationerna i Oxelösund och Västervik. Vi hälsade på stationen i Västervik. Välkomna ombord. Tack snälla. KBV 304. Och det här är våran arbetsplats. Ja, hur många är det som jobbar här? Vi är 4 man ombord. Och vi brukar jobba 3 eller 4 dagar i stöten. Och från den här båten så antingen så åker vi norröver upp mot in i Östergötlands skärgård eller så åker vi lite söderöver eller här i Västervik då. Nu har vi precis börjar vi gå in i sommarna och det är väldigt roligt här nu när det börjar bli lite liv i skärgården. Ja, just det. Och lite fritidsbåtar ute. Det vi har jobbat med nu, vi har ett besättningsbyte idag och vi är 4 som har jobbat, vi går av idag och sen så kommer några nya.
Men vi fyra som har jobbat, vi har försökt köra lite nattpass och vara ute i småbåtshamnarna runt om då. Det har ju varit, de har ju haft påhälsning av båtmotortjuvar. Så vi har försökt ta lite spaning på det, men det har tyvärr har vi inte sett något. Okej. Okay. Mm. Hur ser det ut? Hur bor ni på den här båten då? Vi kan gå ner här. Nu har vi kommit ner i mässen. Och när vi går på våra patruller så brukar vi åka och handla själva och fylla upp kylskåpet med mat. Och, vad ni vill ha liksom. Ja, precis. Och vi är våra egna kockar. Så när vi inte är tid så då läggs ni lite mer tid på mat och så här, försöka få till några bra måltider. Ja. Inte alltid så nyttigt kanske. Men, man gör vad man kan. Ja, man gör vad vi kan, ja precis. Ja. Så det är inte så stort kök men det funkar bra för 4-5 man. Ni har ju en snabbare båt här utanför också. Mm. Vad använder ni den till och vad använder ni den här till? Det beror på lite hur när på säsongen är. Men nu sommartid så kan det vara att vi bor på den här och sen så använder vi våra små båtar och rör oss i skärgården. Eller att vi använder båda båtarna parallellt och vi ser väl norröver då. Och sen har vi den som lite en snabbgående enhet med bra sjukvårdsresurser och bra brandsläckare och... Ja, den är kittad med mycket utrustning. Så vi kan vara snabbt på plats. Den gör en bit över 60 knop. Vi ger oss ut på en tur mellan snabbgående båten och visst går det undan. Kustbevakningen i Västervik har även en vattenskoter som de kan använda om de vill. I deras uppdrag ingår att hjälpa människor och de har vissa polisiära befogenheter till sjöss för att förhindra och upptäcka brott längs landets kuster. De får till exempel preja och borda fartyg för att kontrollera sjöfylleri eller smuggling. Kustbevakningen samarbetar också med andra myndigheter. Och förutom brottsbekämpande arbete ska man kunna hantera oljeutsläpp och arbeta med miljöskydd längs kusterna och i skärgården. Fågelskyddsområden till exempel, det är ju skyddsvärda arter då, fågelarter till exempel, som vi värnar om. Vi har ont om vissa arter här ute och då ska vi ju inte störa dem under häckningsperioden. Och då är det inte tillåtet att gå i land i de här öarna eller befinna sig i området kring de här öarna. Så då kan ni runt och se till så att folk inte är där? Det gör vi, ja. Mm. Hur ser en vanlig dag ut om man jobbar inom kustbevakningen? En vanlig dag för en kustbevakningstjänsteman börjar oftast med att man börjar sin patrull. Patrullens längd kan variera beroende på vilket fartyg man befinner sig på. Mindre fartyg, kortare, 2-3 dygn. Stora fartyg, kanske upp till 10 dygn. Och målsättningen är att man går ut med sin besättning och man jobbar ute på havet eller i skärgårdarna under de här dygnen. Så man är till sjöss hela tiden? Man är i stort sett till sjöss hela tiden. Man kan ha viss landverksamhet men i huvudsak så ska man vara till sjöss hela tiden. Kustbevakningen hade tidigare en station i Gryt men sedan 2 år tillbaka är verksamheten flyttad till Västervik. Och det blir ett stort område att täcka in. Ja, på de här sjökorten så har vi Västervik i de södra delarna och södra regionerna här. Och vi har då länsgränsen mellan Östergötland och Kalmar län har vi här ungefär. Och vi har då även vårt miljöförråd då, som är en forna kustbevakningsstationen Gryt här i Fyrudden. Mm. Och om man tittar då mer norrut så har vi då Slätbaken upp åt vänster och sen har vi då Arkösund precis ovanför här uppe. Och det här är en ganska komplicerad skärgård och det kräver en stor kunskap att kunna arbeta i den här skärgården och det tar ett antal år att lära upp sig och jobba i skärgården. Just det, ja, det är mycket småplottrigt här. Ja, det är en komplicerad skärgård och framförallt då i höga farter och när man då samtidigt ska bedriva verksamhet så gäller det att ha en bra laganda och kunskap kring hur man ska ta sig fram mellan öarna. Mm. Hur långt norrut här sträcker sig ert område då? Ja, det ser vi egentligen inte här, men man kan säga att bort mot Nynäshamn, alltså Stockholm, södra län, Trosa, skärgård med Sörmland. Och när det gäller söderut så har vi, kan vi säga, Kalmar län. Och vi har även Gotlands västra sida.
som vi har som ansvarsområde. Det är ett jättestort område. Det är ganska stort. Det är Mellersta Östersjön som vi benämner det som. Och det är ett stort område. Men vi rör oss och patrullerar i det här området. Där man kan säga att Östergötlands skärgård finns i centrum av området. Mm. Men hur många man är ni som täcker det här området då? Ja, inledningsvis kan man säga att det är två kuststationer då, motsvarande Västervik och Oxelösund. Där vi har 30 personer då, som jobbar på sammanlagt tre större fartyg, eller patrullfartyg, och två mindre ribbar som kan röra sig i området. Sen har vi ju resurser att nationellt ta in andra fartyg som då är större fartyg som kan hjälpa oss om det är viss typ av bevakning eller någon typ av verksamhet som vi vill bedriva i området. Känner du att ni har liksom kontroll över det här området? Man kan säga så här, man vill ju alltid ha mera. Vi är få för att känna att vi har en 100% kontroll. Så är det. Polisen ska bli bättre på att klara upp våldtäkter som inträffar på Bråvalla. Förra året anmäldes 5 våldtäkter, men alla utredningar lades ner i brist på konkreta bevis. Nu har polisen utbildat volontärerna som ska jobba under festivalen för att skaffa sig ett bättre utgångsläge i utredningen. Volontärerna har fått instruktioner om hur de kan skydda en brottsplats och en checklista över hur de kan bli ett bättre vittne. Det handlar om att lägga märke till kroppslängd, kläder, speciella kännetecken eller vilken väg gärningsmannen sprang. Polisen vill inte heller att volontärerna pratar med varandra efter händelser eftersom det är lätt att påverkas av varandra. Enligt en färsk rapport finns det 61 områden i landet som klassas som utsatta. Utsatta områden kännetecknas av hög kriminalitet, hög arbetslöshet, många socialbidragstagare och många invånare med invandrarbakgrund. Här i länet är Hageby, Navesta och Klockartorpet i Norrköping utsatta områden, medan Skäggetorp i Linköping klassas som ett särskilt utsatt område. När ett område bedöms vara särskilt utsatt är läget akut. Polisen skriver i sin rapport att det är en tidsfråga innan någon skadas allvarligt eller avlider till följd av konfrontation mellan polis och kriminella. Den här alkoborgen sattes upp under tisdagen vid Grönviksbadet i Ensjön i Norrköping. Det är en alkomätare som förhoppningsvis ska få folk att tänka till innan de badar berusade. De senaste 4 åren har det dött i genomsnitt 120 personer i drunkningsolyckor och ofta är alkohol inblandat. Det är försäkringsbolaget Trygg Hansa som ligger bakom alkomätaren. De finns på 11 platser runt om i landet och det här är den enda i Östergötland. Syftet är att människor ska uppmärksamma riskerna med att bada berusad och förhoppningsvis avstå om de druckit alkohol. Blåljus Östergötland tar nu sommarlov. Vi är tillbaka igen i slutet av augusti med en ny säsong här i kanalen. Vi som har jobbat med programmet vill tacka för att ni har tittat och önska en riktigt härlig sommar. Ha det gott och var rädda om varandra.